Hej, välkommen till del två av hur man bedömer parkourförgörning i skolan. Den här videon är för er som är både tränare men kanske också lärare, även om du är elev eller parkourutövare själv. Jag är student på GH och vi har uppgift att skriva hur man kan bedöma i parkourförgörning. Så den här videon är liksom en lite hjälp för hur man kan tänka. Lite grundläggande liksom så här. Del två kommer vi nu gå in på hur det ser ut när man bedömer i parkourförgörning. Så håll i hatten så kör vi igång. Okej, vi avslutar det här sist på del ett, hur det såg ut i Sverige. Vi har pratat lite grann om hur parkouren är upplagd, vilka moment som finns, vad som syns lite grann i sporten. Vi har pratat lite grann om vad man använder parkour till och vilken anatomi och fysiologiska aspekter det fungerar. Och vad det finns i Sverige nu. Kommer vi till bedömning för parkourförgörning. Som framtida idrottslärare, så, och för er som är lärare och även tränare som är i samarbete med ett nationellt idrottsgymnasium eller riksidrottsförbund eller riksidrottsgymnasium, då behöver vi förstå att Skolverket har lagt betyg på som vi ska följa efter. Det är vi som ska bedöma eleven utifrån vad vi ser att den personen kan och vad eleverna har för förfogenheter att utveckla sig i. Så betygen liksom är inte en stämpel på om du får E så är du sämst, utan det är mer som ett sätt för oss att kunna bedöma vad eleven kan gå vidare. Till exempel om eleven ligger på A, då är man ganska nära kanske nå elit. Och poängen med specialidrottsgymnasium är ju att liksom satsa på idrottskarriär. Att du ska kunna vinna medalj, bli världsmästare, ta priser och bli berömd, förhoppningsvis. Och det är inte alla elever som blir det. Och det kan ju vara för att läraren inte riktigt har hjälpt eleven och tränaren och samarbetet med lärartränaren att föra samarbetet fram. Men det kan också vara så att eleven inte har den kapaciteten. Kanske tappar en intresse för parkour för märke och för mycket catwalks. Nej, men okej. Och då har jag definierat det här lite grann. Det här är direkt från Skolverket. Hur man definierar en elev som är på E-nivå, C-nivå och A-nivå. Och däremellan är liksom överväganden mellan E och C och mellan C och A. Men man ser här att på E så behöver eleven hjälp. Läraren måste vara där. På C så behöver eleven hjälp, men läraren kan backa lite grann och låta eleven liksom vara självständig i några uppgifter. Och på A så är eleven autonom, alltså självständig och behöver också såklart hjälp från dig som lärare, men du behöver liksom inte lägga all din tid på eleven, utan tiden går på de som behöver lära sig. Medan eleven som är autonom behöver kanske lite mer utmanande saker. Okej, då har vi det klart. Problemet nu är att när man bedömer parkour så finns det flera faktorer som spelar in. Det är typ av hinder, det är vilken miljö det är i, om det regnar, om det är ute, om det är inne. Högt, lågt hinder, vilken situation är det? Är det så att jag gör min rörelse i kombination med andra rörelser eller tränar jag på den isolerat? Hur min visualiseringsförmåga, kan jag som atlet se trickset i min mentala fantasi och kan jag känna tekniken i min kropp? Kan jag förstå hur mycket PCR, kreatin fosfat, jag ska använda för att utföra den här övningen? Vilken energi ska gå åt? Det här är vetenskapligt grundat att proprioception är och visualiseringsförmåga är ganska viktigt. Har man inte den förmågan då kan det bli extra svårt. Det är något man behöver öva upp. Rörelseutförandet kommer sen. Hur ser startet ut? Vilken sats, vilken fart har jag in i rörelsen, in i hindret? Hur ser min teknik ut? Hur avslutar jag min rörelse? Hur landar jag från ett hinder, från ett moment? Hur ser min ergonomi ut? Och lite sådana här saker. Vad har jag för rörelsekorrigeringar? Alltså om jag skulle råka göra ett misstag, kommer jag dö? Kommer jag ramla? Kommer jag göra en fail? Eller kan jag faktiskt anpassa min rörelse på ett annat sätt? Alltså in action, när du gör en övning. Om jag håller på att ramla kanske jag kan baila ut istället för faila ut. Bail betyder att du är på väg att faila, alltså skada dig, men du lyckas
på något sätt korrigera det så det inte händer. Också en typ av erfarenhet. Sen har vi en rad med andra faktorer. Och det här listan har jag själv liksom bara spaltat upp så här. Så allt det här kan vara helt fel. Men jag tror om man ska tänka kring bedömning så bör man förstå att det är inte bara rörelseutförandet vi tittar på. Det är rörelseutförandet vi går efter. Men om någonting sker, alltså när vi bedömer eleven, så måste vi förstå att eleven kanske gjorde något misstag i en teknikövning. Men vad beror det på? Liksom? Beror det på att man inte visualiserar direkt bra? Att man inte fattar hur rörelsen fungerar rent tekniskt, mentalt? Kan det vara så att biomekaniskt någonting brister? Jag kanske inte använder min gluteus maximus tillräckligt. Eller att det är en brist i styrka där. Kan det vara så att jag tar för mycket kraft i visst moment med mina handleder, de gör en dorsal friktion i fel riktning. Alltså lite så här, nu går jag verkligen in på detalj, men bara för att få er att förstå att det finns många faktorer här som spelar in i när man ska utföra ett trick. Och det är viktigt att komma ihåg som lärare att inte snurra sig blind på att ja, det ser dåligt ut eller det ser snyggt ut. Liksom, du måste kunna argumentera för vad det är som ser snyggt och dåligt ut. Det finns säkert flera faktorer som kan läggas in på den här listan, men nu kollar vi lite här så att man kan väcka tankar. Och de här plussen, när vi tar feedback till exempel. När jag ger återkoppling till eleven, ja det var svinbra gjort, bra, fortsätt med det där. Eller det var svindåligt gjort, det var fel. Behöver eleven veta det här från mig? Kan inte eleven själv testa utan min hjälp? Alltså all sin tystnad. Eleven tränar själv och upptäcker att det var fel, jag får göra så här. Så man behöver inte alltid tänka att läraren ska ta rum. Men man måste också ta sitt rum och säga när det väl behövs. Och när det inte behövs, så att man har koll på det. Och elevens egen stil måste det se ut på ett visst sätt. I parkour vet vi att det behöver inte se ut på ett visst sätt. I gymnastik ska det se ut på ett visst sätt. Men i parkour kan det se ut lite olika. Men man utgår efter att en kong ser visuellt estetiskt ut på visst sätt, men det beror helt på dina kroppsproportioner och din styrka och din färdighet och vart du ligger i parkour, hur det ser ut när du presterar en kom. Okej? Men vi gör det enkelt. Nu tar vi och studerar här på den här bilden. Det är tagen från Google, den här bilden. Det är någon cool kille som gör en dive kong, ser man här. Hoppas jag, han borde inte göra någon dive roll i alla fall. Det kanske han gör det. I alla fall. Vi utgår från att han gör en divekong. Han har sprungit härifrån. Man kan se att han har nog hoppat här och dykt. Jag utgår efter det eftersom divekong är en övning du måste trycka ifrån med dina fötter. Och vi ser hans fötter här bakom. Det betyder att han måste komma härifrån. Och här är ett gap. Du kan inte hoppa level 5 meter, 4-5 meter. Man kan inte hoppa det stilla stående. Man måste ha fart. Han måste alltså sprungit. Hoppat, tryckt ifrån, dykt. Här kommer han göra själva kongen. Eller placeringen med händerna. Och sen kommer han landa här någonstans. Jag tror han kommer landa här. På det här trappsteget. Tredje här. Eftersom kollar man på skuggan så är vi i mitten av väggen. Så ser man, det borde vara här någonstans. Så han kommer inte falla härifrån ner till mark. Eller slashas här i trappan. Han kommer landa fint. Här är det högt. Utifrån det kan man bedöma att jag bedömer att han ligger på A-nivå. 100%. Jag har inte ens sett hur han kommer landa här. Men jag ser att han har lagt rörelsen i ett sammanhang. Han kommer här. Han tar sats nummer ett. Han har hoppat hit och skjuter ifrån. Det är nummer två. Han är i luften och ska passera hinnet. Det är nummer tre. Och så ska han landa där och göra någon slags... Kanske göra en rullning eller så landar han och absorberar smällen med sina ben. Då är det alltså fyra moment som innefattar det här. Och han gör det med god säkerhet och precision. Kan jag bedöma härifrån. Vi vet ju inte om han kommer landa med facet först här. Men förmodligen så gör han inte det. Eftersom man ser att han är i luften och han har haft olika moment här innan. Troligtvis har han övat på det här flera gånger på andra nivåer. Vad vi inte vet är om det här är öppet sammanhang eller isolerat sammanhang. Jag skulle nog säga att det är isolerat sammanhang. Det finns inga andra här. Ingen som jagar han direkt. Vet vi inte. Men man ser ju inte att det här är tävling. Vi ser ingenstans att det är publik, det är kameror. Utan det är han själv tränar här. Då skulle jag säga att det är isolerat sammanhang. Han gör en avancerad rörelse.
Han är autonom. Det står ingen lärare här som hjälper honom. Okej, okay. Hur ser det ut i tävling då? Jo, vi ska klicka vidare på den här filmen från YouTube. Det kommer lagga lite grann. Jag har förståelse för det, så därför kommer jag sänka hastigheten här till 75. Och så går vi till 520. Håll koll på mannen. Håll koll på mannen med vit t-shirt här. Okay. Nu börjar matchen. Det här är World Chase Tag. Den blåa killen ska kulla honom. Där har vi den. Så bara några 4 sekunder in så gör han en autonom divecon. Hur vet vi att den är autonom? Jo, vi går här innan. Man ser hur han spanar på motståndaren. Han rent taktiskt försöker se vilken väg ska han ta. Vänster, höger, fram, bak. Han anpassar sig till motståndaren. Och sen ser han här. Aha, jag kan göra en double comp. Den går på sekunden. Ni ser här klockan. Han tar sats och gör den utan problem. Det här är ett klassiskt exempel på en autonomisering av en rörelse. Jag skulle definitivt säga att han är på A-nivå. Han vann ju matchen också till exempel. Och man kan se här också i att han gör här. Längre fram i matchen så försökte han få en till double comp, men han lyckades inte det. Han gjorde någonting annat. Kolla igen. Han tog hjälp av sina ben. Vad betyder det? Jo, vi går tillbaka till listan här. Rörelsekorrigering. Det är ett exempel man kan se. Han försökte gå in för en double comp eller någonting liknande i alla fall. Kanske en kongpress. Men han kanske var trött, han kanske var stressad, hade inte tillräckligt med sats. Han var tvungen att anpassa sin rörelse. Det är ett tecken på. Om han kan göra det i en tävling så är han på väldigt hög nivå i erfarenhetsmässigt för att kunna anpassa sig. Okej? Okay? Så det är 2 olika sätt man kan bedöma elever. Nu är de här på A-nivå och det är väl troligtvis hit vi vill få våra elever. Förhoppningsvis, om det går. Yes, det var allt för mig faktiskt. Det var del 2. Vi ses på del 3. Ha det bra.